Hallå där! Nu är vi ute på burkjakt igen. Den här gången kommer det handla om att supporta Karris. Vi ger oss ut på en runda nämligen där jag har loggat de flesta burkarna. Så jag tänker att jag ska supporta, heja på att hon loggar dem som finns runt den här slingan här ute på Vippolandet utanför Norrköping. Och hon behöver ju all support, så att skriv i kommentarerna och heja på Karris. Heja! Precis loggat en burk. Juhu! En smile på kartan. Nu ger oss ut på nästa burk. Heja! Har du den? Hon har den. Woho! Nummer 2. Kämpa Karris, du kommer klara det här. Heja. Jag gör mig redo. Kom igen Karris, nästa burk här nu. Heja. Och där spurtar hon iväg. Hon tar sikte på skylten. Och hon hittar den! Ja! Det här går ju fantastiskt bra. Hon gör ett riktigt bra jobb. Har ögonen med sig och stirrar rakt mot nollan. Nu är ju frågan vi alla ställer oss. Kommer hon att hitta den tredje burken? Det är frågan. Jag har 500 meter kvar åt den hållet till nästa. Och där har hon återställt cashen, droppar den i röret och ger sig iväg mot bilen. Springer runt bilen. Sladdar runt, öppnar dörren och ger sig in i bilen. Och där är hon inne i bilen, nu kör vi. Där åker bältet av ett till i cashen. Hon ger sig iväg ut in i bilen. Slänger igen dörren. Har hon hittat den? Hon hittar den! Cash nummer 3. Och där skruvar hon av korken försiktigt. Droppar ut loggboken. Greppar pennan. Nej, funderar på var ska hon skriva. Där greppar hon pennan. Skriver ner sitt användarnamn och datum. Rullar ihop loggboken. Ja, kom igen nu då. Du kommer kunna lyckas snurra ihop den där. Där är den inne och där åker den ner i petröret. Locket åker på. Och cashen återställs. Tillbaka till bilen. Och vidare till nästa burk. Nu tar hon sikte på nästa cache här. Hon ger sig ut i terrängen. Spanar uppåt. Frågan är ju då, är den under sten? Ja, och jag kan ju inte hjälpa till för jag minns ingenting av de här cacherna är. Det var ju typ massa år sedan. Och om jag minns någonting så tänker jag inte säga till henne. Nej, jag får nog hjälpa till att leta. Annars blir vi nog kvar hela natten. Är ledtråden under sten då? Nej, det var ingen ledtråd. Okej. Nu är frågan då, ska jag ge en ledtråd? Ja, jag ger en ledtråd. Under sten. Under en sten närmare mig än dig. Okej. Oj. Vad är jättestor. Hon hittar den! En riktigt geggig loggbok. Kan det vara så att någon har glömt sin soppa här i? Och få logga den i lugn och ro. Ja, men det var bra jobbat, Anna. Självklart ska man hjälpas åt att ge varandra ledtrådar när man är ute. Och kommer man ihåg så kan man ju försöka säga det. Om de vill ha hjälp, vill säga. Jag sätter mig redo i bilen för de är på väg ner från berget. Nästa då är en mikro 200 meter bort. Det är dags att komma upp. Vi ser dig inte. Hallå!
Hittad! Fasen vad duktig hon är. Vad kan det vara nu? Kanske 4, 5? Är du där bakom? Hallå, jag ser dig inte. Östra Stenby, 7 kilometer bort. Där är vi alltså, 7 kilometer från Östra Stenby. Och där hänger de tillbaka cashen och ger sig över diket igen. Där stod den över diket. Springer runt bilen och hoppar in i bilen. Vi lägger i växeln och vi kör vidare. Hon hittade! Får du ut loggboken eller? Nu, snyggt! Ja, jag tycker din prestation under dagens runda var riktigt bra. Ja. Det är med beröm godkänt. Ja, det är med berömt godkänt och du fick ju mycket support av mig tycker jag. Ja. Och ni hejade väl på också där hemma? Ja. Och du tackar för all support du har fått. Yes. Och vi tackar för att ni har tittat. Heja, heja. Super då, nu börjar mörkret komma. Vi drar väl oss hemåt och dricker en kopp te. Och tackar så mycket som ni har tittat. Kom ihåg då, prenumerera, gilla och kommentera. Och vill ha mycket hejarop. Vi hörs där ute. Hej då! Oj, jävlar. Hon är på dörren i huvudet.